I Örebro, där jag betalar min skatt, har politikerna bestämt att skära ner på skolan. Det är inte så att det inte finns pengar, men politik, det handlar om prioriteringar. Idag är skolan Örebros största utgiftspost med 23%, så när pengar behöver frigöras så ger det störst effekt att skära där. Vilket man gärna gör för att finansiera sitt kulturkvarter man håller på att bygga. För en driftskostnad på ungefär 40 miljoner kronor om året får den kommunala musikskolan nya lokaler och medborgarna får tillgång till en scen där det bjuds på icke-kommersiellt gångbar musik. Trevligt och bra, men jag ser ett mönster som jag vill varna för. Vi tenderar att beskatta vanliga arbetare som redan idag knappt kan leva på sin inkomst för att finansiera privilegierade människors fritidssysselsättning. Det värsta exemplet på det är svensk public service som får 8,5 miljarder kronor för att underhålla medborgarna medan privata medieföretag får skaffa sina egna pengar som de måste skatta för. Att ta från de fattiga och ge till de rika har blivit den nya svenska modellen trots att det sker till ett högt pris. När man minskar den lilla människans ekonomiska frihet så gör man henne mer beroende av finansiellt stöd från allmänheten. Stöd som då kan villkoras. Ett finansiellt svagt samhälle är ett samhälle där makten kan ha ett starkare grepp om sina invånare. Om kulturen, till exempel film och teater, skulle klara av att stå på egna ben och inte vara beroende av stöd från staten, kan inte heller staten styra innehållet i kulturen genom att bestämma vem som får och vem som inte får bidrag. Av samma skäl delar man även ut pengar till religiösa organisationer, givet att de har rätt värderingar. När man föreslår nedskärningar i statlig media påstås demokratin vara hotad, men sanningen är precis det motsatta. När staten inte finansierar eller reglerar informationsflödet blir det fritt på riktigt. Och det behöver inte vara något dåligt. Vi har ju till exempel vant oss med fri press i Sverige. Staten driver inte någon tidning som konkurrerar med din lokala dagstidning. Mitt budskap är alltså inte att staten inte ska driva media, utan att det måste finnas rimliga proportioner. SVT är ett enormt mediehus som finansieras av personer med vanliga, lågbetalda jobb genom skatten som de måste betala. Och SVT använder inte sällan pengarna till att producera program som lika gärna den fria marknaden kunde göra, om marknadsutrymmet nu inte vore förstört av skatter och statliga aktörer. Man skulle rent av kunna vitalisera ekonomin genom att skära lite i de gemensamma utgifterna. Men när det väl skärs så ska det såklart inte skäras i sånt som är allmännyttigt, till exempel skolan. För en väl fungerande skola, det gagnar nämligen alla.